Hallå, hallå och välkommen till Dyrs. Vad är det för något? Husbilsgarage, det är det ju. Det är nog snart dags att jag lägger om taket på det. Glöm det! Idag så ska vi skruva med den här. Och det här har jag sett fram emot länge. Och när jag säger länge så menar jag länge. Därför att vi har haft problem med lacken på den här jättelänge. Och det är ju så här. Det ligger en massa plankor här så man får ju... Ja, whatever. Här. Det är så här att... Jag vet inte om man ser det riktigt på bild, men det är liksom små blämmor under här. Och det jag kallar det här för glasfiberpest. Därför att den här huven är gjord av glasfiber. Och jag tror att när de har målat den en gång i tiden så har den inte fått härda ut ordentligt. Vilket gör att när... Epoxyn härdar, eller inte epoxy, vad heter det? Polyester heter det. Polyester har man ju där. Nej, men i vilket fall som helst, när de har gjutit den här huven, hela fronten är ju gjort av plast. Och vi har två missioner nu. Det ena är att vi ska lacka om den här, få bort de här skavankarna. Och det andra är här nere. Här. Ser man det därifrån? Det här är ett fett jack. I stötfångaren. Och det ska vi också fixa. Men det blir del två. Till att börja med så ska vi fixa den här. Och det finns ingen genväg på det. Alla de luftbubblorna som är här hela vägen bort. De måste bort. Jag har ringt till Linus på bilfärg.se. Och beställt den här färgen. Så att förhoppningsvis så har jag fått samma färg som vi har här. Så det ska inte vara något större problem. Men vi måste adressera det här problemet med de här bubblorna. Har vi haft de bubblorna ända från början? Var köpte vi den här när den var 2 år gammal? Ja. Det är 2 år. Ja. Det är 09. Det är 09. Den är 12 år gammal. Jag tror faktiskt vi mer eller mindre har haft det från början. Jag är inte helt säker. Men det är ju ett oskick det här. Det vi kommer att göra är att jag kommer att slipa ner den här nu och jag kommer att göra det på plats. Därför att det är lättare att slipa den när den sitter på än att ta av den och sätta den på en ställning. För då kommer man inte riktigt åt, för vi kommer att behöva slipa riktigt hårt här. Vilket också betyder att vi kommer att få slipa rätt många gånger. För att först så kommer jag slipa med 120 papper. Sen kommer jag slipa med 240 papper. Sen kommer jag lägga på epoxygrund för att få någonting som biter i plasten ordentligt. Jag är full med flugor här, jag blir tokig. Så kommer jag lägga på epoxygrund, så kommer jag lägga på basfärg och så kommer jag lägga på klarlack. Men innan vi gör någonting annat så ska vi börja med att plocka bort den här och så ska vi maskera runt här så att jag kan slipa här utan att slipa ut på det här vita. Då gör vi så att vi maskerar av här och det är bara för att jag inte ska slipa ner i den. Kanterna här kommer jag att slipa på ställningen där inne. Men jag vill bara inte att jag ska slinta med slipmaskinen och komma hit ut. Ett litet tips är att ta dubbelhäftande tejp. Men innan du sätter dubbelhäftande tejp så brukar jag sätta så här. En vanlig tejp. Och varför det då? Kan man undra. Så inte det dubbelhäftande fastnar på lacken. Yes, eller ma'am. Eller vad man nu säger. Därför den där dubbelhäftande. Även fast det är en 3M-tejp. Så är den benägen att fastna precis överallt. På en vanlig motorhuv hade man kunnat poppa huven och lägga någonting emellan så den kom ut en bit. Men det kan man inte på den här tyvärr. Sådär någonting. Det är ungefär så det ser ut när du slår in paketet. Ja, det är lika snyggt. Sådär någonting. Kan det sitta där? Det ska inte sitta så länge som tur väl är. Så tar vi fram slipmaskinen och så börjar vi slipa. Och det gäller framförallt att få bort dem här.
munskydd. Linus skickar ner till mig. Ett sånt munskydd. Som är coronasäkert. Men det ska det inte vara nu. Det ska vara polyestersäkert. Men det duger säkert till det med. Hej Smilan. Är jag snygg nu? Jag har aldrig sett något liknande. Jag har ju en sån snok ju, så det är ju liksom... Mm. Jag kört 120 papper. Och det är egentligen lite för grovt. Men... Jag tror vi måste vara grova i det här läget. För att få bort det där. Det som är problemet här, det är ju att antingen är det polyestern i glasfibern. Jag funderar faktiskt på om det är glasfiber. Eller om det är ABS-plast. Det måste nästan vara glasfiber. I vilket fall som helst så är det så att någonting i den här lacken har reagerat med det som är under. Och det kan lika gärna vara om det är ABS-plast eller om det är glasfiber eller vad det är. Men någonting har trängt ut genom lacken. Och då finns det bara ett sätt att få bot på det. Och det är att slipa ner det. Men det behöver inte du stå och filma all det. Inte? Nej, ja, du får gärna. Jag kommer bara att köra 120 papper. Jag konkurrerar med fåglarna idag. Mm. Är det kärhögen som hänger där uppe? Jag tror det. Så tjusigt. Jag kommer bara slipa med 120 papper på de ställen där det har svällt upp. På alla andra ställen slipar jag med 240 papper. För att, eller kanske 180. Jag kör nog 180, ja. Och sen kör jag 240 och sen kanske 400. Och det är bara för att man vill inte ha de där grova slipningar. Om man kör 80 papper, exempelvis eller 60 papper. Så får man sådana svirvlar i lacken. Och då får man lägga ner massa med jobb på att få bort dem sen. Och vi ska ju göra det bättre. Helst. Hon är fin till semestern. Jajamän, jajamän. Så att jag slipar ner det här och så hänger vi upp den på ställningen där inne. Och så målar vi den. Kalas. Ja, det blir bra. Så. Nu så har jag slipat riktigt, riktigt hårt. Och jag har slipat dels med den här. Och dels med den här. Och det här är ett riktigt, riktigt bra verktyg när man ska slipa så stora ytor. För att den följer liksom ytan. Suveränt bra och en ny typ av slippapper som är lite så håligt. Så jag kan visa upp det. Så ser det ut. Så att man kan titta igenom det. Hej. Tittut. Superbra. Nå, det vi ska göra nu är att vi ska plocka av huden. Och det måste du hjälpa mig med. Kan du göra det? Yes, of course. Jag tänker att jag släpper den här först. För att igen, normalt sett när man tar av huden på en husbil så tar man, eller på den här i alla fall, ja. Så tar man det här nere. Alltså här inne. Var ska jag trycka? På de här fästena, du ska inte göra någonting. Nej. Man brukar ta den här inne, men jag vill inte ha med det fästet in i garaget för det tar för mycket plats. Yes. Nu får du gärna komma och hålla. Japp. Yep. Om du håller här, för att den kommer att släppa nu på den sidan. Ja. Så. Kalas. Så, tar vi in den i gafet. Vi kan ta själv. Den är inte tung. Nej, jo, gafet. Något glasfiber. Då så, tar vi in och hänger upp den. Nu ligger den här inne. Och jag har fått slipa ganska hårt på den. Och man ser fortfarande de här
Så det jag kommer att göra nu, det är att jag kommer att lägga på en epoxygrund. Bara för att ha någonting att spackla på och slipa på. Så jag sprutar på lite epoxy på den här och sen kan jag börja spackla. Nu så har jag lagt två varv med epoxygrund. Och anledningen till att jag lägger epoxygrund, det är att jag vill täppa igen porerna så att det biter ordentligt. Sen har jag lagt ett lager med grundfärg på toppen av det. Och sen har jag spacklat över alla små stenskott och sånt som har varit, som där exempelvis. Nej, det var ingen stenskott. Där har varit något. Så nu ska jag bara lägga ett varv med grundfärg till. Och sen slipar jag det med 600 papper. Och sen så lägger vi topplacken. Nu har jag lagt på grundfärg. Och det blev väldigt bra. Om man vill kontrollera om det är jämnt, så kan man lägga en papperstuss på så här. Det har jag visat innan. Och så borstar man, eller kelar man. Därför att är det någon ojämnhet, så syns den direkt, eller så märks den direkt. Ett litet sten, det ser man inte, men det är ett litet stenskott där som jag har missat. Ja, det känns jämnt. Ja, var något här. Bortan. Då så, då är det dags att lägga på basfärgen och den är ju silver. Den har ju samma färg förhoppningsvis som husbilen. Som de här står där och skäms. Så jag lägger på lite silver här. Fått silver. Det blev väldigt, väldigt bra. Tyvärr så har jag missat, ska vi säga, där. Så man kan se det. Nej, jag har missat ett litet stenskott mitt på. Men det är inte mycket åt. Då slänger vi på lite klarlack. Inga flugor, inga ringningar, ingenting så här långt då. Och med tanke på att vi är mitt i sommaren och det är full med flygfän ute, så det är rätt okej faktiskt. Ja, slänga på lite klarlack.
Då var den lackad och klar. Och det blev faktiskt väldigt, väldigt bra. Jag tror det är nog den detaljen som jag har lagt ner mest tid på att slipa grundfärgen på. Jag tycker att det blev väldigt, väldigt bra. Tyvärr så missade, det har kommit lite damm i lacken. Bland annat, det ser man nog inte på bild. Där är det nog lite damm och sådär. Men det kan polera bort för det ligger bara i det yttersta lagret klarlagt. Men i det stora hela så blev det riktigt, riktigt bra. En miss har jag gjort. Ja, egentligen. Jag har gjort ett par missar. Jag har missat här. Små stenskott. Man ser inte det på bild för det är så lite. Men det är tyvärr så. Och jag har kört något som heter guide coat. När man har lagt på grundfärgen så sprutar man på en svart färg eller någon annan färg. Och så slipar man. Och där den ligger kvar. Där är det en buckla så att säga. Och jag har ingen buckla i den här trots att den är gjord av glasfiber och är ganska ojämn. Det är inga bulor eller bucklor eller någonting annat. Men jag har missat att få ner guidekod i de här små hålen som har varit under. Men det får helt enkelt vara så därför att det, jag skulle kunna gjort det en gång till för att få det 100%. Men det här är 99%. Och så otroligt mycket finare än vad innan. 100%, det var du som är en super duper pedant. Jo, men har man lagt ner så här mycket jobb? Det har ju trots allt satt några dagar det här, inte hela tiden. Men jag har ju liksom fått hålla på i och med att det måste taka mellan varven. Så vill man ju gärna att det ska bli 100%. Och det blev väldigt bra. Det blev mer än bra. Det blev perfekt. Ja. Ja. Det var tätt i. Men tack. Nu är det bara en sak kvar. Och det hakar på huvuden där ute igen. Jag har precis gjort en service på husbilen. Det är därför jag är så smutsig om händerna. Så nu hakar vi på den här. Och så är vi redo för semester. Jag ska bara fixa stödfångaren först. Och så tömmer jag ut garaget. Jag ska inte bara, jag ska bara. Men det lyder kraftigt åt semesterhållet nu. Så låt oss slänga ut den där ute. Ta du tag här med mig. Vilket håll ska jag vara på? Jag vet faktiskt inte. Vi får köra lite som det blir så att säga. Oj, vad blank han vattnar. Kom ut. Nu ser man inte de små skavankarna, för nu är det inget lätt lyse på den längre. Alltså om du tänker på hur den ser ut innan. Nej, det är inte klok. Det är en gigantisk skillnad. Så. Om du bara håller han där in till, ja. Lägg han på fästet där. Så skickar jag upp. Nu har jag smörjt upp den här bultarna också, för de, det är ju såna popbult. Jag vet faktiskt inte vad de kallas. Varför går den emot där? Där. Så. Lyft lite i, där ja, lite till. Räcker det? Ish. Nej, jag ska sätta. Alltså så grann den blev. Så, min rygg. Jo. Det var inte den mest bekväma ställningen. Nu ska vi se, den ska mycket längre ner. Jag ska ditåt där. Jo, det är sådana här bultar som är instansade i glasfibern eller plasten eller vad det nu är. Ja. Och därför kommer jag inte skruva detta med maskin. För att maskinen är alldeles för hårdhänt mot de här bultarna. Jag har fått tillverka en liten sån här mojäng. För annars så fungerar den här huvuden som den som professor Guillotin uppfann under franska revolutionen. Den här kommer bara farandes ner. Så får man vara glad om man överlever. Så, nu kan du släppa. Säker? Ja. Det ska inte bli jobbigt. Ingen fara. Det går. Yes, ska bara spänna. Ska bara spänna den. Wow. Alltså wow, skatt. Ja, det blev rätt bra faktiskt. Det blir kanonbra ju. Det man mäter här, det är ju springorna. Så att de är jämna hela vägen.
Som Ikea-skåp. Ja, typ. Ja, men ser bra ut. Har man slutat täta där inne. Perfekt! Alltså bilen är splice ny på huvudet nu. Ja. Sen vi kan klippa in en bild på hur det såg ut innan. De här skiftningarna som kanske syns, det beror på att här under sitter det ett fäste på baksidan. Och det är helt enkelt att den här är inte rak. Det är inte som en vanlig motorhuv i och med att den är gjord i plast. Det är rätt bra, va? Det är så himla snyggt. Jag är faktiskt rätt nöjd själv. Undrar bara vad vi ska sätta för märke där. Inget alls. Nej, jag tänkte också det. Varför ska jag köra omkring och göra reklam för något företag där? Den är ju jättefin. Bara så. Kanske man skulle ha ett dyrt garage. Eller nej, vi låter den vara sån där. Den får vara utan, helt enkelt. Den är så fin. Gott, gott, gott. Äntligen, hur många år har vi inte snackat om detta? Ja, det är helt sanslöst alltså. Men, nu är den klar. Det återstår dock en sak, men det tänker jag inte spela in. Och det är att de här små, dammkornen som har kommit. De kommer jag ta min lilla polermaskin. Polera dem. Och sen kommer jag polera hela huden. Så är de borta, för de sitter. För det är därför man, det är inte bara därför. Men när man lägger ett klipplager på första lagret klarlack, så när det har torkat, det torkar rätt så fort i och med det läggs så tunt, så hinner det oftast inte fastna något kräk eller kryp eller något annat i den lacken. Sen när man kommer med nästa lager så ligger det ju ovanpå klipplagret och därmed så kan man slipa bort det utifall att man skulle få något alltså, sånt där. Du sätter en massa fula marken nu. Nej! Jag har själv målat den. Jag kan måla den en gång till om det skulle vara så. Men du, färgmappningen blev rätt så bra faktiskt. Ja, det, alltså jag trodde det skulle vara mycket... Kolla härifrån. Mycket stora skillnad. Kolla. Det var inte jättelångt ifrån alltså. Och det är ju inte polerat det här. När det här blir polerat så kommer det vara ännu mer lik. Och det här är bara mätt för det finns ingen färgkod på det. Eller jo, det gör det nog. Men vi har inte lyckats få fram den från bürstna. Så att vi har fått mäta med en sån här refraktometer, eller jag kommer inte ihåg vad det heter, men sån som mäter färg. Och har fått fram att det är Toyota. Om du har en sån här bil, Toyota 478. Om inte det är det så skriver jag här vad det egentligen heter. Jag tror det är 478. Fast det låter osedvanligt likt Volvo. Glöm det. Om någon har sett att det är någon vit fläck här uppe på toppen, så är det bara för att jag har gått efter med en pensel på baksidan och bortduttat i där det så att säga, där jag inte har kommit åt med färgpistolen, så det är bara det. Det kommer jag bara ta med lite cellulosa och taka bort sen när det finns igen. Så! Det är bara en sak som fattas nu ska jag. Och det är att du och jag åker iväg med denna. Och semesterhatten på. Semesterhatten? Jag har ingen hatt. Inte just nu. Det finns inga hattar som är så stor. Glöm det. Lång historia. Det var allt för denna gången. Ha det gott så länge, så ses vi snart igen. Hej då. Ja, lille vän. Har du blivit alldeles fin utan märken och grejer? Ja, lille vän.